Ja, men vill du ses hos mig och ta en öl då? Ja, ja men det blir bra. Är det om 10 då? Ska vi ses på kattcaféet? Ja, vad mysigt. Fast jag är ju typ allergisk. Vad sägs med en promenad i skogen? Ja, vad mysigt. Fast det är ju rätt långt bort, skog. Jag kan bjuda på middag hemma. Ja, vad mysigt. Men jag detoxar ju nu så det går inte. Men om vi... Ja, vad mysigt. Men jag kan inte... Skål. Vad sägs om kava bara? Ja, vad mysigt. Fast jag dricker ju bara champagne. Oh, men då säger vi så. Nu säger jag att Jenny vill med. Ja, vad mysigt! Fast hon dricker ju inte.